Den är specialdesignad för din fot. Och Linda mellan tårna. Men foten är där, det är hans fot. Det är hans fot. Ska du ta den då? Nej, jag filmar inte. Ställ den där. Men ska jag komma här med en stor tår? Nej, ställ den där. Vi har lämnat den där här typ i tre idag. Jag har gjort den där. Vi har gjort den. Nej, vi har beställt den där då. Det måste vara du då. Den kvinnan kan ju inte vara. Du måste ju ha stortån. Ja, det måste väl lämna. Den är exakt designad efter din tå. Dina naglar, allting är precis. Ja, hårstråna är fantastiskt. Så jävla klart. Dan. Ta bort din snöft också. Jag fick en bild på den förut. Vad heter det? Det är chokladmos och hallonmos i. Allting är ätbart. Ja. Jag tänkte det var något lurt måste det vara. Jag tänkte, vad ska de ha en bild på min fot? Är det Milton som har gjort det där eller? Vad sa du? Är det Milton? Nej, det är min kompis som har gjort det. Hon gör bara lite för skojs skull. Hon är jätteduktig. Jag vet inte, det är samma sak. Finsk? Var det fint? Nej, är du glad? Alltså jävla underbar! Är du glad? Ja! Vad sa du då? Grattis, Baba och Linda! Det var roligt, det ser roligt.